Kan man betala tv-licensen i natura? Oh. I wish. Wow. Ja. Vet ni vem som jobbar? Ja. Ja, men då så. Ja. Ja, men alltså, kan man då betala tv-licensen i natura? Alltså, helt enkelt ligga sig till? Ja, det beror lite på hur mycket den är på. Man har glömt att betala någon månad och sådär, och så blir det väldigt mycket att ta igen. Det kan ju bli jobbigt för kroppen helt enkelt att stå ut med vissa saker in och ut och fram och tillbaka. Sådär. Så att, men om man vill utöka basutbudet, liksom, hur mycket måste man bjuda till så att säga, då, innan man får TV1000 till exempel? Man får ju stå på rätt ordentligt. Det är... Vissa av oss kanske är mer i form för att göra det än andra. Utan, jag har nog ingen problem att betala för hela kvarteret. Min avgift, det gör jag gärna. Så att, jag kan helst ställa upp och betala. Okej, men alltså, vad har du för kanaler hemma? Alltså, har du TV1000 till exempel? Ja. Vad fick du ge... Ja, jag orkar inte, TV1000, jag orkar inte mer nu när jag betalar så mycket i natura som jag gör. Det finns ju ingen anledning, inget behov. Jag har väl basutbudet som är utökat med det jag klarar av, kan vi säga. Och nu går jag på Viagra, så att det är rätt mycket. Och det, jag säger att jag kan betala väl mer än vi har täckning för på kontot. Det här är ju roligt att göra. Ja, sånt där kanske du inte säger varje dag annars. Nej. Jag vet inte. Nej, vi måste, ändå det väldigt naturligt. Micke. Ja, det är det som skrämmer mig.